pendeln in oss när vi satt i bilen och var helt förstörd. Det har tagit slut mellan henne och hennes pojkvän. Oj, oj, oj. Jade hade varit otrogen för ett år sedan. Hallå? Och han hade sagt att det inte var så farligt. Sen hade hon fått reda på att det varit mer än vad det var då. Hej, hjärtat. Lilla gumman. Vi behöver inte prata om det. Nej. Jag fattar inte. Alltså jag kunde inte varit snällare eller något. Nej, men jag vet. Du är världens bästa. Jag sa till mamma i bilen. Du är världens bästa tjej. Det finns inte någon bättre tjej på hela jorden. Ja, men det är, du är romantik, omsinsam. Du gör allt för era partnership. Och så är du med vänner och så är du med den du älskar. Så är du så hela tiden. Det är inte att du har gjort något fel. Nej, du har inte gjort något fel. Du är perfekt. Ja. Penny, du är perfekt. Du är genomgod, Pennan. Ja. Det är så svårt, man kan inte göra någonting. Och allt man kan vara finnas där och trygg famn och få gråta klart. Men man vill ju bara tala om att allting går bra. Och det är ju ingenting man kan säga som är rätt heller. Just då är det inte rätt. Det är bara kanske vara där. Och om jag skulle kunna ta någon smärta från dig så hade jag gärna gjort det just nu. Ja, men det är ju så ont när man känner sig helt maktlös. Och sen vet man ju oavsett vad man säger. Jag kommer ihåg när mina föräldrar försöker säga saker i sådana här situationer. Och det kommer ordna sig och det kommer hitta... Ja, man vill inte höra någonting. Jag vet inte vad man vill höra egentligen. Man vill ju bara försvinna. Och, ja. Som man säger, jorden har ju bara kraschat ihop. Och det är ingenting man kan säga just nu. Men sitter här ett tag. Ja. Pussar du? Älskar dig. Åh, vad tråkigt. Hur länge var det så? De har varit väl som i 3 år, typ, va? 3 år. Så det är skittråkigt. Och det tråkiga är ingenting man kan göra i vanliga fall. Om man har problem med vad som helst annat, att det har hänt någonting eller att de har gjort någonting, så kan man hjälpa till. Det här är ju... Det är ingenting man kan göra. Och det känns lite jobbigare.